Kristin Kaspersens otäcka bakslag mitt under Let's Dance, som tittarna inte fick se. Kristin Kaspersson kastades rakt in i hetluften. Nu bekräftar programledaren att hon var med om en otäck upplevelse under genrepet av Let's Dance. Det var lite snurrigt, säger hon i talkshowen Bianca som sänds på söndag i Kanal 5. Bara en vecka före start kom beskedet, Petra Mede tvingades ställa in sin medverkan som programledare för Let's Dance 2023. Detta på grund av hälsoskäl. Istället har produktionen satsat på ett annat superproffs. Vid sidan av programledaren David Lindgren har nu Kristin Kaspersson kommit in. Kaspersen som lett några av landets största tv-produktioner och dessutom vunnit Let's Dance 2019, hyllade stort efter premiär. Petra är unik och hon står för sig, och jag går in och gör det jag kan med min personlighet. Jag går in i min programledarroll och det jag har med mig som jag kan tillföra, och Petra är unik på sitt sätt, säger Kristin Kaspersen till Nöjeslivet. Men faktum är att den folkkära programledaren fick en smått kaotisk start på nya uppdraget. Kaosstarten i Let's Dance som tv-tittarna inte fick se. Kristin Kaspersen avslöjar i en intervju med Bianca Ingrosso i Kanal 5-programmet Bianca att hon fick något av en blackout i samband med första genrepet inför Let's Dance 2023. Det var förra veckan som det hela inträffade. Det var väl kanske lite grann under genrepet som det var lite snurrigt. Först gick jag åt fel håll, till slut gick David Lindgren, programledarkollegan, bredvid mig fast han inte skulle vara i bild. Jag hade noll koll på vad jag skulle vara, säger Kaspersen Kristin Kaspersen i söndagens avsnitt av Bianca. Hon fortsätter. Jag tittade ner i korten och ser inte telefonnumren. Det var en sån nervositetsstress tror jag, men det var skönt att den kom under genrepet,